Kenneth Haugstad tillsammans med Kari Läderkorpis Mr. Jeff Fior. Vi vänder oss åt publiken. Grattis! Tusen tack! Travade han bättre idag? Idag var han riktigt fin. Tappade travet lite sista sväng på Valla sist. Men idag var en helt annan häst och gjorde jättebra. Några ändringar ni hade gjort? Lite ändringen i skoningen så det flöt bättre för den idag. Hur gick tankarna där i första svängen? Jag antar att du trodde att Tom skulle överta ledningen med Cosmo ML. Sen satt du i ledningen. Eller? Ja, Tom mentar du? Cosmo ML? Ja. Och ja, jag bara körde till och ja, jag kom till ledningen. Tur var det. Och sen fick du köra ditt tempo? Ja, sen så låt jag hästen göra jobb och jag ökade här en 5-6 runt fram mål och jag hade faktiskt runt 12,5 sista varv så det är mycket bra insats. Resten av dagen ska vi gå igenom vad du har på V65. Lopp 5, V65 3, 2 Celebersund. Värmde jättefint och jag vet att de var väldigt nöjd med den sist på Åby så ja, det ser bra ut. Hur snabb ut är han bakom bilen? Jag har aldrig testat bakom bilen men Thomas sa sist att den kunde öppna snabbt så vi prövar en bit så får vi se. Sedan har du i lopp 7, där ska vi se, vad kör du där? 5 Kungbrevur. Hur är det med vinnarviljan? Jag har lite dålig koll på hästen, jag har aldrig kört hästen men stannar lite från ledningen sist så jag prövar att smyga lite idag så får vi se vad jag får. Sedan avslutar du i det sista loppet, avdelning 6 på V65-spelet, Young Forever. Vad ska vi säga om honom? Gick jättebra att vila sist och är uppåt i form så jag tycker tar du några hästar så ska du absolut med. Och Haugstad i form? Ja, jag hoppas så. Grattis! Tack så. Kenneth Haugstad som inleder den första avdelningen. Mr. Jeff Fior.